på er. Det är Miami dags. Miami, Miami. Hänger du med? Tjo. Tjo bre. Nej men så jag är på väg till Arlanda nu och ska möta upp resten av gänget på Intense. Och sen bara till Miami. Vadå? Du får inte lägga någonting här nu. Varför då? Därför. Oh wow. Okej. Okay. Nej. Bye bye my friend. I'll see you another day. Alltså det här. Vet du vad som är dåliga med iPhone 7? Jag har köpt en ny telefon förresten. Vet du vad dåliga med Alphons? Du sa Alphons. Jag sa fel. Vi har köpt en iPhone 7 för att Alphons, min sexa gick sönder. Och det är såhär, det finns ingen uttag för såna här. Såna, utan man måste ha en adapter. Oh jävlar. För det är bara sån uttag. Så det går inte att lyssna på musik och ladda telefonen samtidigt. Suger. Det suger. Därför man har en trådlösa. Fan, därför man har trådlösa. Vadå trådlösa? Ja, men kanske den här, då kan man ta med den. Ja, jag vet, men varför tänkte jag inte på det? Tänk aldrig så där långt. Vi är aldrig ute. Nella. Och en fröppe. Alltså, det är ytterst sällan som de har. Ytterst? Har du lärt ett nytt ord, eller? Nej, jag ska inte här länge. Men det är ytterst sällan att de har frappe på Donken. Och det är fan sjukt. Spelar ingen roll om appen är. Skärholm, Södertälje, Stockholm, var som helst. Det finns inte frappe någonstans. Eller sällan alltså. Jag vill lägga ner den här för att den funkar, men jag ska äta lite. Okej, nu är vi på flygplanet och här i Finland. Vi ska flyga till Miami nu. 11 timmars flyg. Det känns lite konstigt att prata med mig. Vad är det för något? Ja. Sådär. Nej men vi landade igår kväll, natt. Flyget är jättebra, det tog 11 timmar. Men jag skulle så här checka in på eller så här passkontrollen så jag får långa naglar så att det tog typ 20 minuter för mig att komma in genom passgrejen. Så att jag kunde skada mina naglar. Men jag tänkte säga. Nej men nu är det ett tredje måndag idag och vi ska det var på pack och fixar så vi ska iväg till Miami Beach för att kolla läget och typ lite andra tjejer och ja, bara chilla. Nu är vi. Alltså det är så jävla fint här. Det här är liksom våran pool. Grejen. Alltså det är skit. Jag ska visa en house tour sen. Nu är vi inne i en mataffär. Ska köpa lite mat. Jag tror jag bränt min näsa. Nej men så vi ska grilla ikväll och vi håller på att köpa mat till er nu. Det är inte små flaskor. Nej man bara, man bara ska jag ut såhär. Skitstor. Kör nu. Alltså de här ser ju lite goda ut. Ja. Det är lyxiga. De här är ju så att jag tror jag bränner. Nej men jag vet inte vad jag sa det, men vi bor ju i ett, eller vi har gjort ett hus. Så att vi liksom, vi ska ju laga mat och allting där. Så det är det vi ska hoppas för nu. Vad sa du? Alla bara är det där som har köpt oss. Jag ska ringa om att titta. Oh, shit.
Så här ser det ut när vi har hoppat klart. Alltså jag är så jävla god. Nej, min kamera. Ser ni mig? Nej, men jag är så jävla dålig på att vlogga. Som ni vet så är jag här med Intensing ett år och nej, men jag känner ju bara typ tre personer härifrån så det är lite jobbigt. Men nu är vi i ett jättestort kompisenter och så hoppar det. Så jag går med Amanda just nu i världens största Victoria's Secret butik. Så hon ska stå och hoppa lite, hon ska inte hoppa någonting. God morgon på er. Åh jävlar. Sparka av tån. Klockan är typ 6 på morgonen nu och vi ska iväg till Orlando och åka på Disney World. Disneyland. Vad den heter. Och ja, det är en lång resa. Jag tror vi ska bila i typ 4-5 timmar nu så att det är en bit att åka. Och jag vet att jag suger på att vlogga just nu. Men som jag sagt tidigare så åker jag hit med liksom personer som jag inte riktigt känner. Det är liksom Becka och sen... Och så inte min bästa vän utan en annan vecka. Och sen ägarna då som jag liksom känner sen innan. Så det är lite jobbigt att dra fram kameran och liksom vlogga hela tiden. Men jag ska verkligen försöka börja göra det ordentligt nu. Så vi försöker göra en ny start. Det här är dag... Vad är det för dag? Dag 3 tror jag det blir. Ja, men jag tror det blir 3. Så att, ja, idag ska vi till Disneyland så ni får hänga med dit. Så får vi se hur bra den här... Vad fasen jag sa nu? Fokusföljningen. Nu råkar jag ställa in en konstig inställning här. Fan. Ja men i alla fall så får vi se hur bra den här vloggen blir. Fantastic, magical things can happen, and it all starts.
Okej, nu är vi, eller vi har försökt att plåta idag. Men det är storm ute, eller storm, men det är liksom, det är jätteblås. De har lagt ut så här röd flagga på beachen för att man får bada för att det är så jävla blåsigt ute. Så det gick åt helvete. Kim glömde sin kamera på flyget, så han var tvungen att köpa en ny kamera nu. Det vill säga att den var, eller först så saknade den sladd, så de åkte och köpte en ny sladd. Sen nu när de satt och laddade laddade batteriet, så visade sig att batteriet är sönder. Eller laddaren är sönder, för det går inte att ladda den. Ja, så att vi liksom har försökt filma lite grann, men det har gått åt helvete för det blåser mycket och ja, allting bara är en katastrof helt enkelt. Och ja, vad ska jag säga, jag är sugen på att vlogga den här resan. Jag vet inte vad det är med mig, men ja, jag vet inte fan alltså. Jag tror det blir en vlogg utav hela resan, för att jag har inte alls mycket filmat material. Gud, jag kan inte prata. Jag trodde jag skulle vlogga som fan här, men det är, alltså, det är jobbigt. Gud. Men kolla den här snygga bikinin, eller baddräkten, skit häftig. Alltså vi har mest suttit i bilen nu de senaste 2 dagarna för att liksom, det har varit lång resa till Disneyland. Och Disney har filmat så mycket för att det har så mycket ljud liksom. Alltså man hör ingenting, jag lovar, så det var, kändes helt onödigt helt enkelt. Och sen så nu sitter vi bara i en bil, jag menar vi är typ 6 timmar ifrån där vi bor. Så det tar liksom, det är en massa stopp emellan och ja, det tar hur lång tid som helst. Så just nu så har vi typ 4 eller 5 timmars resa kvar fram tills vi kommer fram till huset. Och sen är det kväll liksom, klockan är runt 4-5 just nu. Så att det tar sin tid det här. Vad ska jag säga? Men annars så har vi det liksom skitbra här. Det är nice, det är varmt och jag säger bara att jag vill flytta hit. Så det ska bli så jävla skönt att åka till LA 3 dagar efter jag kommer hem. Fan underbart. Och det sitter en gubbe som kollar på när jag vloggar genom bilen. Skitjobbigt. Oh my god. Men, just de andra kissar just nu, så därför sitter jag själv i bilen. Ifall du undrar varför jag sitter helt för mig själv.